Hjärtligt välkomna! Vi ska orda lite om börsen, vart den har tagit vägen och vart den är på väg. Med mig och åter i studion, Chris och CH, analytiker från Aktiespararna. Vi är till och med på den basen att jag kan kalla er med lite smeknamn. Men hjärtligt välkomna! Tack. Tusen tack! Kul att vi får vara här igen. Ja, för det är mycket hänt sen vi sågs sist. Och jag tänker att vi hoppar rakt in i det. Här ser vi ju både svenska börsen mot amerikanska. Och vi har en sån här klassisk V-formation, känns det som. Börsen tokdök under hösten. Och det var ju typ mot slutet av hösten, årsskiftet som vi såg sist. Och det som har hänt sen dess är ju egentligen bara en tokrusning. Så att frågan man ställer sig nu är det här motiverat? Och vad ska man tänka framåt? Vad är eran känsla och tanke där? Nej, men som du sa, vi var ju här för ungefär ett kvartal sedan, då såg det ju riktigt mörkt ut. Ingen ville äga aktier. Vi satt här och drog några spännande case som vi tyckte var lite översålda. Men nu ser vi precis tvärtom. Alltså, folk vill ju ta hur mycket risk som helst. Ja. Och bakgrunden till det tror jag är dels att vi har Federal Reserve har ju varit väldigt börsvänlig i sin kommunikation. Mindre åtstramande penningpolitik. Och det är ju allt annat ligger väldigt positivt för aktier. Dessutom så har vi sett att vi befinner oss sent i konjunkturcykeln. Det är inget nytt. Men nu börjar vi se ändå lite bättre siffror. Nedrevideringstrenden börjar avta. Mm. Och det sammantaget tror jag att då har man varit väldigt diskonteringsvillig som investerare och handlat upp en hel del aktier. Ja, men för det är så jag tänker också. Att börsen, den blickar alltid framåt. Och nu har vi under ett halvår haft en ganska negativ framåtblickande syn. Nu har vi någonstans smält den informationen och det kanske inte blir riktigt så illa som det befarades emellanåt. Och kanske att man till och med börjar blicka förbi den nedgången. Det kommer ju förmodligen komma en konjunktursåterhämtning någon gång. Så är det det vi ser att man börjar prisa in lite nu då? Ja, men det tycker jag. Och sen så ska vi inte också glömma att Kina har stimulerats som galningar. I januari så hade man en kreditexpansion motsvarande 5% av BNP. Och det tar ett tag innan det liksom syns i systemet, men vi såg ju senaste siffrorna här att det har ju studsat nu. Det återstår att se innan det rinner igenom Europa, men Europa har ju sina egna problem också såklart. Men jag tycker jag delar den bilden som Carl-Henrik har, att marknaden är ju framåtblickande. Som du sa, att vi har kanske inprisat den här, ett kanske dåligt första kvartal. Rapporterna kommer snart. Vi får se hur det är. Vi får se hur Kina har utvecklats. För den här panikreaktionen tydde ju på att ja, men det var kanske inte så bra i Kina under första kvartalet. Framförallt inte i början på året. Men som sagt, Fed har gjort en 180-gradare. Man har ju vänt helt från att man skulle höja 2-3 gånger under 2019. Till... Ja, då skulle man gå på autopilot och strunta i hur marknaden reagerar. Ja, men precis. Man ju verkligen ta hänsyn till både börs och allmänt makro. Ja, och det var ju så. I december så var det psykologiskt otroligt översålt. Mm. Och nu kanske vi är psykologiskt otroligt överköpt istället. Ja. Och det är ju så att extremer brukar ju gå från ett till en annan. Och nu har vi ju kanske haft den här extrema rusningen när SIXRX har stuckit 4,5% på en vecka exempelvis. Mm. Så en andhämtningspaus ligger i korten självklart. Men det innebär inte att börsen kommer rasa, utan det kan ju bara bli en sidledes handel ett tag. Ja. Ja, för vi har ju, det vi befinner oss mitt i är ju en utdelningssäsong och det ska skiftas ut lite årsvinster. Sen så får vi börja fundera över okay, hur ska resultaten komma in 2019. När vi får först nu snart och Q1 och sen mot sommaren Q2. Då kanske vi får en lite bättre känsla för huruvida den här andningspausen blir stillastående eller om vi får någon indikator i vilken riktning. Och på tal om Kina så tänkte jag att vi ska kolla på det just PMI-siffrorna. Då har vi ju den gröna grafen, har vi ju europeiska till vänster och sen så har vi den kinesiska till höger som har ju börjat sticka lite. Ja, vi ser en liten fiskkrok där. Ja. Är det någon napp på den då? Ja, men vi får väl se. Men som du var inne på, Kina har ju stimulerat extremt mycket både finanspolitiskt och penningpolitiskt. Och det här börjar ju uppenbarligen rinna igenom systemen nu. Så att det, vad vi tror i alla fall så är det början på ett mer positivt nyhetsflöde därifrån. Och det här är ju en framåtblickande indikator, brukar leda börsen ungefär ett halvår. Och Kina brukar även leda Europa. Europa är väldigt exportberoende och Asien är en stor marknad, så det är väldigt viktigt. Så att om man ska vara lite bullish så ska man ju tro att då ska ju Europa återhämta sig nu också. Jag menar, PMI-siffror är nere på, vi har inte sett det här sedan eurokrisnivåer 2013. Right. Att det är extremt negativt fortfarande kring Europa. Och det här skulle då kunna vara någonting som skulle vara positivt.
Just det. Men det här är ju också, det är därför börsen har gått så jäkla starkt, framförallt cykliskt, senaste veckan. Det var ju den här siffran från Kina. Ja, senaste månaden, kvartalet liksom. Ja, men framförallt den här som kom nu i söndags. Ja, just det. Men sen ska man också, om man är lite mer skeptisk, så kan man ju säga så här, ja men är de här siffrorna tillförlitliga? Kinesisk statistik är ju som den är. En del bedömare har varit inne på att det kanske är lageruppbyggnad, för tittar vi exportsiffrorna från Japan och Sydkorea exempelvis till Kina, så är det fortfarande liksom utbredd avmattning. Så man kanske ska ge det här lite tid och se att Kina-datan kommer in liksom övertygande innan man kanske slänger sig på köknappen. Även om marknaden har varit väldigt snabb med att ta ut. Ja, men marknaden känns som att den fiskar efter någonting positivt efter den ganska turbulenta börshösten. Ja, och nu är ju glaset halvfullt, förut var det halvtomt, så att det är ett positivt tolkningsföreträde, och då är det lättare att prata med det som jag gjorde nu, att man ser det positiva i det. Så är det, absolut. Och sen så är det kanske så att vi har kommit in i en regim där negativa nyheter är goda nyheter igen. För att då blir det mer stimulanser från centralbankshåll, det blir inga fler räntehöjningar, det blir ingen mer kvantitativ åtstramning som vi har i USA. Det ska ju sluta helt i september, det har ju varit en viktig likviditetsfaktor i liksom global makro. Den försvinner nu. Och så kanske QE börjar igen i USA. Någon gång. Så Fed har ju blivit börsens bästa vän igen. Ja. Mm. De tittar ju mycket på S&P. Liksom. Mm. Så det är nästan som att de försöker tajma viktiga psykologiska nivåer. Så. Och på tal om stimulanser, jag tänkte vi kan väl avsluta lite med då den här eviga kronförsvagningen som vi nu har sett. Men äntligen så började ju Riksbanken att höja räntan i Sverige. Men hur vidare det kommer att fortsätta 2019, det är det stora frågetecknet som de flesta ställer sig ganska tveksam till. Ja, men det är ju tveksamt om de kommer höja igen. Tittar vi svensk konjunktur eller tittar vi inflationssiffrorna, så har ju de kommit ner igen efter den här stegringen andra halvåret. Samtidigt så, ja, det hade ju varit trevligt om vi kunde komma upp till i alla fall noll innan det vände ner igen. Men ja, det ser lite skakigt ut. Men det är väl så, Riksbanken känner ju ingen stress nu med tanke på inflationen, och så har du ju högt belånade hushåll, men det är inte så. Och så har du ECB på det också. Just, exakt. Som är väldigt avvaktande. Avvaktande. Och det påverkar Ingves väldigt mycket i hans beslutsfattande. Ja. Men han gick ju ändå förbi ECB och höjde innan ECB höjde. För det var ju ändå det som alla har sagt hela tiden. Mm. Han kommer vänta tills ECB gör någonting. Mm. Mm. Så att han visade ju ändå lite handlingskraftighet. Men vi har en bit kvar innan dollarn SEK är nere på 6 spänn igen. Ja, men det är nog det. Men det är ju lite så att kronan är ju euron på steroider egentligen, om man tittar våra största handelspartners, Tyskland och andra. Så jag menar, i ett läge om Europakonjunktur försämras ytterligare, då ska ju kronan ner ännu mer. Så jag menar, det är inte otänkbart att USD/SEK står i 11 kronor vid årsskiftet, exempelvis. Om vi kommer in i en konjunkturavmattning, och som du sa, hushållen är ganska stretchade, tittar vi balansräkningsmässigt. Och det är svårt att se om exportsektorn, om den kollapsar nu, svensk exportsektor. Det är så här, men vad ska efterfrågan komma på kronor då? Handelsbalansen i Sverige är ju negativ nu. Mm. Så nettot export, import liksom. Så ja, det finns många trender som inte ser så roliga ut. Nej. Och sen så dränerar vi ju svensk näringsliv på IP också. Alltså, de här högteknologiska företagen köps ju upp till reapriser nu från utlandet. Vi tappade ju Axis från börsen här för några år sedan. Kamerateknikbolaget. Mm. Japanerna köpte upp det där. Och det är mycket möjligt att det blir fler liksom utköp från Sverige. Så det är ju det som är skapar så billig nu. Exakt. Ja. Så det är inte bara av godo att ha en låg växelkurs. Nej, det är väl det som har varit ambitionen, att det ska hjälpa oss ur den här då eventuella konjunktursvackan. Men dollarn SEK 11 kronor säger du. Vi får väl se om den tar sig dit. Det låter som att det kan bli dyrt för semesterkassan. I alla fall om man åker till USA. I alla fall om man åker till USA. Det är väldigt dyrt. Ja. Men det är det här som är ganska mycket fokus på börsen just nu. Det är de här parametrarna som många kollar efter och försöker tolka och försöker bygga sin uppfattning. Men det känns ändå, om man ska summera det, som att det finns liksom positiva vindar. Gröna skott. Det är lite våraktigt. Det är liksom vår. Jag gillar det. Sen får vi väl se om det kan fortsätta. Den här tokrusningen är ju inte en tokrusning om man sätter i relation till ett år tillbaka. Nej, och värderingen ska man säga är ju inte jättestretchad heller. Nej. Så sen, det beror på vad man tror om vinstprognoserna framöver då. Men det ser okej ut tycker jag. Det finns uppsida kvar. Ja, absolut. Spännande. Stort tack att ni kunde komma hit igen och dela lite tankar och idéer. Hoppas att det även varit nyttigt för dig som tittat och att du får lite känsla av vår och knoppar. Så får vi väl se vart den här börsen tar vägen.
Då vill vi säga tack för oss. Tack. Tack. Och sen skjut igång diskussionerna i kommentarsfältet så kan vi ta vidare det därifrån. Lycka till med investeringarna. Ciao!